Från vår sida sett så är vi ju missnöjda med resultatet och prestationen också. Jag tror så här att det är tre saker framförallt som påverkar mycket av starten av matchen. Och för vårt lags skull så är det så att vi saknar kampmoment helt och hållet i första halvlek. Och då är det svårt att spela fotboll. Fotboll är mycket. Och bland annat är det en kampsport också. Och där var vi inte i närheten av det vi ville och behövde ha för att vara med i matchen i första halvlek. Det var en sak. Den andra saken är att Hammarby gör ju det som inte vi gör. Och får en del hjälp tycker jag av ett par domslut där de får extra energi i laget och från läktarna och man får lite extra skjuts i det. Där vi inte får någonting. Nummer tre är att vi har ett fatalt individuellt misstag som bjuder dem på 1-0. Sen hämtar vi oss inte riktigt från det. Andra halvlek är lite bättre. Det finns någon typ av karaktär och kampvilja i vårt lag. Och när vi vinner de här duellerna så ser matchen ut på ett helt annat sätt. Då är det vi som kan på något vis spela på deras planhalva i alla fall utan att vi har de kvaliteterna i vårt lag som vi är vana vid och som vi vill ha. Så att på det hela taget en rätt så spelmässigt en rätt så svag insats från bägge lagen tycker jag. Och om det är så att vi ska vara favoriter i denna serien så tror jag vi har bäst i att verkligen kabla upp armarna och vara beredda på att det här kommer bli en tät, tuff, lång serie. För att bättre fotboll än så här bör vi prestera i den här matchen tycker jag. I think we came into the match very well. We had a plan to really press the ball when they're in possession, and I think we executed that perfectly. They couldn't get comfortable in possession. They couldn't, you know, string passes together. And as a result of that pressure, we created, you know, two good goal scoring opportunities and many other chances. We got particular, you know, success over their left side in the beginning with Kennedy and, you know, Michael coming forward, and we were able to create a lot of pressure on the opponent. And you know, this is a good team, but we, you know, we didn't make them look very good today. I think that we were lucky, unlucky, not to score 4 or 5 goals today. And you know, this was an excellent team effort by us, especially, you know, off the ball, especially pressing the ball and defensively was an outstanding game. Defending set pieces was good, and you know, we got. Obviously, we made the game a little bit difficult in the end, and to their credit, they pushed numbers forward. They tried to do it through longer balls, and you know, we defended that well. So overall, I'm extremely pleased with the group, and you know, pleased with the response from the guys. It, obviously, you know, we weren't happy with the first two games, how the results went, and to, you know, to bounce back in a game like this was a good performance. Okay. Yeah, Roger. Nej, alltså jag, de grabbarna tyckte det var jobbigt med den varierande, alltså ibland blev det så, ibland blev det så. Det tyckte de var jobbigt. Jag tyckte det var jobbigt i början där liksom det första skottet som Kennedy får göra där, jag tyckte det var en filmning precis utanför vårt straffområde. Det var någon filmning i andra halvlek också när de slängde sig i vårt straffområde. Jag tyckte det var varierande grad på domarinsatserna så, överlag. Och det gjorde det svårt. Men jag skäms mer över liksom att inte spelet är liksom, fan, vi spelar på Söderstaden mot Hammarby. Och det är två bra lag i denna serien och då ska vi kunna prestera en fotboll som det finns lite ambitioner i också. Och det tycker jag inte man får se idag. Du gjorde två tidiga byten. Ja. Kan du motförklara oss lite att du tänkte? Ja, det kan jag göra. Woven hade jobbigt. Jättejobbigt, för jobbigt för att vi skulle åka med och se på det. Så att det kändes som att förr eller senare, om inte han får avlastning där, så kommer det att hända någonting som gör att, och då kan det vara ett gult eller det kan vara ett rött, och det kan också vara störigt då med domarinsatsen, för man vet inte riktigt vad som kan hända i en sån situation. Så att jag tänkte vi tar det bytet så fort som möjligt när vi väl såg åt vilket håll det barkade. Vi var rätt på det klara med att vi behövde göra någonting på centralt mittfält för att vi blev fullkomligt överkörda i första halvlek. Det handlar om duellspel, det handlar om läsa andra bollar och den här typen av spel som vi, jag ska inte säga att vi inte är vana vid det, men det blir en annan typ av fotboll när vi kan rulla vårt passningsspel på konstgräs och så vidare. Så där misslyckades vi lite grann i stå upp det, så att det ville vi korrigera. Ja. Det är lite bättre igen. Och då byter du ut Tobias? Ja. Mm. Det var er första match och ni har inte ens tränat på naturgräs. Hur tycker du det påverkar? Ja, det är klart att det påverkar, men alltså, det finns statistik på andra. Alltså, jag vet ju att Åtvidaberg åkte till Halmstad utan att ha varit på gräs en enda minut. Jag vet att Braga åkte till Ängelholm och vann den matchen i premiären utan att ha varit en minut på gräs. Så att det går att ta resultat ändå. Va? Men
Men det är klart att det påverkar. Det gör det. Nej, jag tycker väl det vi hade kunnat skrapa upp i Örebro hade ändå liksom inte kunnat förbereda oss bättre inför denna matchen än vad vi kunde hitta. Så att, vi gjorde det valet och det var inget konstigt. Craig, hade du sett den där? Today was excellent. Today, you know, we've been working on this for a while now, but today it was clicking, and you know, they complemented really well, and the work was outstanding. It was work rate, movement off the ball, movement on the ball, you know, taking the ball down, passing it, and moving. They were very good today. How about Amanda James? What did he? Monday had a bit of a groin strain. He had something where he felt a groin, so we pulled him off. Do you think that you have more keys to lock up defensive teams now? The play today was a mere of an open game. Further down the season, it will be more games where you have to push through like. 10 guys standing in the box, more or less. Yeah, well, that's true. I mean, we're going to face a lot of opponents that sit back in the penalty box. Fortunately, you know, Örebro didn't do that today, and they wanted to play, and they wanted to get forward, and that gave us some space. And, you know, we were good when we had space available. But it's, you know, we faced two opponents already that stay very deep, and today was a different type of opponent. So it's just about reacting to what the opponent gives you on that day. Today you chose to put in Lalle instead of Desire. Why did you choose Lalle? I thought he'd fit the situation better. Peter Samuelsson kom inte in. Nej. Ja, han har gjort många mål på Hammarby tidigare. Ja, men vi kan ju bara göra tre byten. Så att Woven tyckte jag det var klart. Tobias var också lika klar på svaga prestationer tyvärr. Och då har vi ett byte kvar. Och då hade Spetim hade lite problem med ett lån, men han klarade av att spela hela matchen och vi hade koll på honom där. Så att då valde vi att ta Kalle och Mackan istället. Mackan som har visat fin form och varit bra på träningar och gjort bra inhopp senast. Peter som formmässigt inte har gett några speciella besked på rätt så lång tid. Spetim är den som har producerat i vårt lag. Båda assist och mål, så att i denna situationen var det rätt så enkelt val faktiskt. Och samtidigt lite offer för tidiga byten så att säga på andra positioner. Ja, det blir det ju. Hade vi inte byta backlinjen så hade vi klart kunnat göra fler offensiva byten i slutet av matchen. Det är ju snacka om två bra lag i serien. Känner du att Örebro och Hammarby är de två bästa? Det har jag ingen aning om. Vi har bara spelat tre matcher så att det är helt omöjligt att uttala sig om. Det är ju du. Som har talat om det, inte sant? Nej, du var väl inne lite. Nej, för att det var du som har målat upp oss som favoriter i media, inte sant? Hammarby och Örebro. Nej, så att det är ju lite grann det, vad det är värt. För jag håller inte med det riktigt som han pratar om här. Att liksom folk ska lägga sig, var det 10 man i backlinjen och hela det. Jag tror inte denna serien kommer att vara sån överhuvudtaget. Jag tror det är jättemånga av mina kollegor som har stora ambitioner med sitt spel. Och de vill äga boll och de vill föra matcher och så vidare. Så att jag sa från början att det här favoritskapet, det kan vi ta på oss. Det rimmar med våra målsättningar, det har inga problem överhuvudtaget. Men det kommer att bli en tät, tuff, lång, hård fight innan den här serien är över. Precis som det brukar vara i Superettan. Vi är två lag med ambitioner att gå upp och det finns många fler. Så att vi får beredda att fightas för det. Alltså jag tyckte inte detta var mycket till fotbollsmatch, om jag ska vara riktigt ärlig. Vi är inte nöjda med kvaliteten i vårt spel och jag hoppas att Greg och Hammarby också har större ambitioner med sitt spel. Så att, nej, det var kanske den sämsta matchen rent fotbollsmässigt som jag har spelat på rätt så länge faktiskt. Tycker jag. Det är väl min känsla nu i alla fall. Jag ändrar mig, jag får se matchen igen, men jag tyckte det var väldigt lite passningsspel. Det var väldigt lite kombinationer och väldigt mycket som kuggade i vartannat här i bägge lagen. De var mer direkta och mer kampintresserade än vad vi var. Sen var det inte mycket mer.